Nej, men han får med sig cykeln in. Ja, då är det huvudet. Ja, det är mycket. Är det någon som tar med sig cykeln så tillhör det våra huvudet. Ja, precis. Absolut. Vi har gjort ett nytt cykelställ här borta, men det är ingen som förstår. Kommer det någon? Skriv in han där och säga sådana. Nej, de ligger nog inte. Om du går bakom disken där så jag tror. Det. Mm. Det var det jag klarade. Jag fick en sån här. Nej, jag sa det. Nej. Jag såg inte det där, kan ni tala om vad ni heter allihopa i turordning? Först du, vad heter du? Och du? Hallå? Vad heter du? Tjejen, vad heter du? Alva. Ja, och du? Dante. Dante. Jag heter Alva Jensen. Ja. Jag heter Maximilian Jensen. Max. Hur gammal är du då? 6,5. Och du? 5. Och du? 7. 7? Nej, du kan väl inte vara 7? Du måste... 3,5. Ja, okej, det tror vi. Det låter mer troligt. Har du en Batman också? Oj, oj, oj. Han är inte 7,5. Kan han flyga då? Bara om du håller i honom. Men man kan kasta honom. Oj, oj, oj. Ja.